What? Inga. Ingen bandicamp på en kontext. Men det är vits ute på sidorna. Det är för att jag har zoomat in. Och nu kör jag med fraps. Så vi slipper bandicamp-texten. Nu ska jag bara... Och ibland så råkar jag trycka upp lite grejer som man såg. Så. Ska vi ta playcount. Sätt in om ni gärna kommentera, får gärna kommentera om ni vill att jag ska se typ om ni tycker att jag är låg. Kill everybody. Nu kör vi. Okej. Dad, I don't want to do that. Kill man. Boom. Ha. Kill vi. Det är kanske lite lag nu bara för att jag håller just nu på att spara redigeringen av en video så att okej. Okay. Vad sådär? What? Är det man... Oj. Nej, alltså man dör själv. Kill wizard. Jag dör. Okej, okay, unga, det är din tur. Oh ja. Oh. Jag har med pappa. Jag håller i en sån här. Jag tror jag har jag älskar pappa. Jag håller i en sive. Eller rör sig så grovt. Att jag ska ta döda mig själv. Ja. Nej. Det är samma. Whoop! Slå hans spel. Och sen kill the wizard. Hans spel får vi inte. Vi får inte dö av hans spel. Oh! Så kan vi inte spela spel, va? Oh! Där kommer den där super. Nu kommer kill triple. Kamikaze. Ja. Fortsätter. Oh shit, vi dödade ditt huvud lilla Timmy. Fast det blir bara kill man with axe. Aldrig i livet, jag kommer dö. Oh. Kommer jag dö nu efter lite? Unge, hitta ett nytt liv. Woho! Ja, pappa. Ja. Jag vill se på det mitt när han har så länge. Kill the boy. Oh. Nej! Kill the barbarian, okej. Okay. Vi kör en speedrun igen. Se om jag kommer ihåg allting. Sådär ja. What? Död. Nästan död. Och sen kommer... nej, jag dör i flammkräpet. Det var lite... Här är man with axe. Och sen är det barbarian tror jag. Shit att jag inte dödade honom så. Men, nej. Hans armar bara whoop, whoop. Nej, jag blir svart. Han dödade pappa. Jag är äntligen fri. Oh. What? Sådär. Nej! Döda pappa. Nu ska jag döda honom. Nu ska jag ta och döda pappa. Alltså. Så. Först är det den man ska bara åka fram. Och här ska man också bara åka. Vi testar bara åka fram hela tiden. Det går inte. Gå inga. Jag äter pappa. Jag äter hans lunch. Det är saker som gör att man inte ska kunna ta sig förbi. Känns för att du... Oh shit, wow. Wow. What? Du får
stanna här. Hans kropp får stanna här. Okej, kropp. Skydda mig. Jag köttar en enemy. What? Jag vet inte vad som... Minefield låter kul. Like segway guy. Nej. Okej, segway eller... Man får inte röra det med arslet. Zapp! Och man börjar med att göra sådär. Och då kommer man inte landa på något speciellt. Och sen måste man typ göra en volt. Och den landar på en mina. Sword from. Jag har en ny syn. Okay. Nej, jag är död. Jag kommer dö. Hon ska ner! Nu kan hon bara... What? Hon fastnade i ryggen! Arm! Nej! Mitt enda mål att den arm förlorat. Det är sämsta om du... Försöka på... Nej, arm! Kroppsdel! Organ! Nej, varför kan jag inte få lite organ bara? Organ! Aj! Är det mer organ? Nej! Jag fick rätt på ett organ. Organ. Organ! Nej, jag orkar spela om. Long spikeball. Welcome to my spikeball. Okej, okay. Nu sög. Inte så fast. Inte så fast. Inte så snabbt, segway guy. Inte så snabbt, inte så snabbt. Inte så snabbt. Det var bara någon som ringde på Skype. The final rope swing. Nej! Är det resten av rope swings som måste komma finnas? Okej. Okay. Kan du sluta ringa mig? What? Inga armar. Och så klarar jag utan armar. Fäkt. Den första fick. Det får jag komma ihåg att den första fick. Aj, mina armar. Om man inte har armar på en rope swing så kan man klara den. Det är någonting jag måste lära mig först. Nej, men det är inte så svårt. Är det en spikeball? Eller inte spikeball, utan jetfall här efteråt. Det är det man gör. Så, ja. Seriöst. Kan jag inte ta mig... Så. Det här är en sån här farlig eller omöjlig spikefall. Eller inte spikefall utan jättefall. Man behövde armar i slutet. Nej. Nej, nog rätt klara. Pixel art museum. Nej, men... Jaha. Marvel sample. Ah!
these accessories. What do I have for nothing? A glass, a picture of ice cream. Ah, sorry. Den var inte bra. Body smash. Det är inte bra. Det är inte kul. Det är inte kul. Body smash! Vad händer med mig? Det var snyggt. Det var riktigt snyggt. Åh, oh, shit. Ah, roligaste banan på tider. Flying car. Wow, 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 wow. Hur sköt jag? Jag kunde nyss skjuta. Sen kan man dra ner. Nu kan jag skjuta. Så en kar. Flying car tactics. Jag bröt sönder mig. Det skiter jag i. I don't care. Okej. Då kör vi lite epic rope swing. Så det är kul. Jag kan inte klara det här nu utan armar. Okej, okej. Okay. Okay. Jag sitter still på min stol. Okej, okay, man ska verkligen dra sig. Vet du vad? Mindzone. Jag tror verkligen man inte ska röra sig. Ägg. Kom igen, jag har en ägg. En ägg. Ett ägg. Åh! Oh. Jag klarar mig hit. Fly over. Vad menar man skulle göra? Okej, så här händer det om man inte, eller om man rör sig, så händer det så här. Åh! Coolt. Rör dig inte, tomte. Om du rör dig så kommer jag döda dig. Shit. Var inte så där jag låg innan också? Nu händer det. What? Okay. Easy. Vad heter de nu? I spy 2. Så jag kommer att skipa. Press space to start, use the air key. Va? Tingla det förutom en Polychase for Pupa. Kort, så jag är Pupa. Då kör vi en map for Pupa. Gotcha. Where you, where your heartland. Boom! Wow! Oj! Så man ska va, försöka. Kroppsdelar. Gud. Wow! Gud. Nästan PewDiePie. Den heter meh också. Jag sa meh. Kompapsos.
God, what happens if I steal it? Vad heter det? Jag får kolla på videon sen. Jim Bonacci. Men tänk om jag inte vill ha Jim Bonacci. Då vill jag ha med. Mad Dad Letter One. Det märker bara den kändaste. Det är till Mad Dad. Eller inte kändaste, men jag spelade den här veckan. Woho! Vad är det där för något? Jag spetsar min nacke, jag ska bara kolla. Oj! Så bara kolla mina blad. Ta mig på så. Finns det någon ny bana förresten? Jag ska bara kolla. Nej. Då så kör vi. Nå, gud vad jag går. Får se hur bra jag kan, men... What is PewDiePie's new real name? Frank. Okay. PewDiePie. En blodig skitkarl. Där, så. Who does PewDiePie hate? Who creates bad? Let's see, how many episodes of Cat Mario does PewDiePie? Shoots. Tre. Va? Är det fyra? Han lagt upp fjärde. Det här måste kollas upp. Okej. Does PewDiePie have? Han har en etta, en tvåa, en trea och en trea. Så att han har två stycken treor, så jag antar att han är fejk. Så... Men då är det väl... Ja. What quiz should I do next? Jag hade inte så sönder. Jag hade sönder. Wait. Rotte 5. Jag ska säga, ta en fruit punch. Lägga sönder. Hur länge har jag spelat in nu? Jag spelar in. Jag sticker en videoklipp. Så jag ska köra två stycken videoklipp till. Run in the bedroom. Fun in the bedroom. Okay. Oh shit. No. Just den här ska jag klara. Okej, vi kör här. Okej, jag ska försöka. Tjena, och det där var slutet av den videon. Så tack för mig och hej då!